Du kollar på Filmen om film, där vi kommer lära er hur man går från idé till färdig film. Jag heter Kalle, nu kör vi. I den här delen går vi igenom självaste inspelningen och några tips om redigering. Det är enklare nu än någonsin att göra en film. Allt du behöver är en kamera. Du kan till exempel använda en sån här. Eller en sån här. Ljussättning har väldigt stor betydelse för hur bilden ser ut och hur scenerna tolkas. Till exempel, om ljuset kommer underifrån på en person så ser den oftast väldigt mystisk ut. Experimentera gärna med ljussättningen, men se till bara så att det inte blir varken över- eller underexponerat. Hur kameran rör sig eller inte rör sig genom bilden säger väldigt mycket om scenen. Till exempel i action så används oftast en handhållen kamera. Men i klassiska filmer används ofta en statisk bild. Tiltning och panorering används för att leda tittarna från punkt A till B. Detta används oftast i moderna filmer. Inzoomning kan vara väldigt bra ifall man har en inblick på karaktären eller för att koppla samman bilder. En regel som är viktig att följa är 180-gradersregeln. Syftet med den är att placera kameran på samma område för att undvika att karaktärerna byter plats. Har du hört talas om 180-gradersregeln? Nej. Det funkar så här att om vi tar oss som ett exempel. Vi sitter mitt emot varandra. Visst gör vi det? Mm. Tänk dig en rak linje mellan oss. Kameran är placerad här och där. Om den istället skulle byta plats till andra sidan så skulle det se ut som att vi satt bredvid varandra. Eller hur? Ja, absolut. Om vi skulle byta sida på kameran så skulle det se ut som att vi har bytt plats. Mm, ja, jo. Och det skulle se väldigt konstigt ut. Det är därför vi håller oss på en och samma sida inom 180 grader. Att snabba upp ett klipp är ett jättebra sätt att visa tid på. Men att sakta ner det kan visa väldigt mycket detaljer och känslor. Ljud är oftast något som man inte tänker på när det är bra gjort. Dåligt ljud är något som man verkligen inte vill ha. Så tänk på att komma så nära ljudkällan som möjligt. Alltså, har du sett den? Vet du vad jag menar? Jag kommer inte på vad den heter, men det kan funka. Något som du ska tänka på också är att ta bort så mycket bakgrundsljud som möjligt. Till exempel som fläktar, kylskåp och luftkonditionering. Under en inspelning finns det många arbetsuppgifter. Till exempel som regissör, fotograf och ljudtekniker. Även om man inte har ett fullt team så kan en person ha flera arbetsuppgifter. När du har allt material inspelat så är det dags att börja redigera. Du kan komma långt med gratisprogram som till exempel Windows Movie Maker. Men du kan också köpa program som till exempel Adobe Premiere. När du känner dig klar med redigeringen så är det dags att börja kolla över färgerna så att klippen matchar. Glöm inte heller att kolla över ljudet så att det ligger på ungefär samma nivå under hela filmen. Det är också bra att lägga till atmosfärsljud och ljudeffekter så att det inte blir helt tyst under hela filmen. Nu vet du grunderna till hur man gör en film. Lycka till och hejdå!